Man får höra dig sjunga i full röst, man får höra dig sjunga i falsett. Jättebra. Juryn sa att de lärde känna mig lite mer. A little bit of Greg peeked out. Men jag tror att det här är jag veckan. De kommer att lära mig lite, lite mer. Tjenare. Jag träffade min fru när hon var på semester i LA. Jag är jättestolt. Vi är jätteglada att han är här. Jag var född i Austin, Texas. När jag var 14 flyttade min familj till LA. Min familj var jättemusikalisk. Min mamma sjung för kyrka och min pappa var också en musikproducent för många genrer. Att ha växt upp i en sångfamilj, det har gjort att jag är artisten som jag är idag. Det var redan i mitt hjärta från början. Basically, I am who I am today because I was introduced to so many styles and so much music. Never wanted to put my love on the line. Den här låten den här veckan beskriver min personlighet, min sångröst och min artistry hela. So, this is me.